Du ska inte skriva han var nog 5 år. Du ska skriva han var 5 år. Varför det? Det ska vi komma in på idag. Så häng med. Orutinerade författare och rutinerade författare skiljer sig åt på ett markant sätt när det gäller modet att specificera, att våga skriva ut som det verkligen är istället för att vara otydlig och safea. Det är modigt att skriva han är 5 år och har fått en röd cykel i födelsedagspresent. Det är inte så modigt att skriva han är nog 5 år och har fått någonting i födelsedagspresent. Som du märker är den första specificerad och den andra är väldigt vag eller mindre specificerad. Nu kan det ju vara en skillnad på dig och dina karaktärer. Om karaktärerna är ospecifika, det gör ju ingenting. Det kanske ligger i deras natur. Det kanske är någon som är rädd av sig och inte vill definiera, inte vill specificera. Då är det helt okej. Men du som författare får inte vara det. Varför inte det? Nej, men du låter ju inte läsaren få syn på det som händer i din roman. Utan du lägger på ett lite fluffigt filter på allting. Låt mig ta ett exempel. Du kan skriva baksätet är inte så fräscht. Men du kan också välja att gestalta miljön där och skriva baksätet innehåller 3 ditkladdade tuggummin. De är ditkladdade på vart och ett av de 3 sätena. Då har du gett oss en tydligare bild, alltså i det senare exemplet, än vad du gör i det första. Men att specificera handlar också om att vara tydlig med var befinner vi oss. Vilken tid är det på dygnet? Vilka är de här människorna? Vad har de för relation? Specificerad dialog ger ju oss läsare mycket mer intressanta saker än ospecificerad dialog. Hej, var har du varit? Jag har varit och spela badminton. Den där Lars, han är en jäkla ruffel och bågare. Men vi hade bestämt att vi skulle äta middag här hemma. Jag har stått och gjort den här fisken 2 timmar. I den här dialogen så blev vi inte överrösta med information. Och det är bra. För en dialog ska ju inte vara en tummelplats för massa information. Utan informationen ska ju komma bakvägen. Det viktiga är ju det psykologiska som händer i dialogen. Men i den här dialogen som jag just improviserade så var det ju 2 personer som var inbegripna i något psykologiskt. Och samtidigt gav oss information. Vi fick ju reda på väldigt mycket bakland och vi fick ju förstå att det var någonting som hände mellan de här 2. Nu ska inte jag prata mer. Nu ska du få göra en övning. Förändra de här texterna så att detaljerna blir mer specifika. Han klär sig i senaste modet. Hunden ser ut att ha upplevt både ett och annat. Vad kul vi hade igår på det där stället. Då har vi pratat om att specificera och har du inte tänkt på det tidigare så lovar jag att du kommer tänka på det i fortsättningen. Och lycka till med romanen!